Foodtrucken Birja Taco som ligger i Kista, är den så bra som alla säger? Jag hoppas verkligen det, för idag ska vi testa den. Sån här mat ska man kanske inte äta sittandes i bilen med en stickad tröja på sig. Men vad tusan, det fanns ingen ställe där att sitta. Det är svinkallt ute och eh, man får offra lite för konsten helt enkelt. Den här foodtrucken ligger väldigt smidigt till. Det finns lite parkeringsplatser runt omkring. Man kan stå på det här lilla torget runt om medan alltså man väntar på sin beställning. De var snabba. Det är klart, det var ingen kö när jag kom dit. Jag var där en kvart efter att man hade öppnat. Eh, men de var snabba och 135 spänn för tre tacos inklusive dricka. Det tycker jag inte är mycket att hetsa upp sig över. Spontant så tror jag att jag kommer bli svinmätt på det här. Utan att ens ha sett dem. Men tre stycken. Vi tar och kollar in det. Lite för sent så upptäckte jag att man hade Jarritos som, som, som dricka. Om man gjorde lite tillägg. Det missade jag. Men går du dit och käkar, testa Jarritosen. Det är ju liksom det man ska dricka till. Alltså på riktigt, hur gott ser det här ut att vara? Det roliga är att det var någon annan där och filmade samtidigt. Vad tusan är oddsen? Det var någon tjej, som jag, jag såg bara ryggtavlan på, men klev ut ur en bil med en kamera. Det är någon som vloggar idag och gör det där. Det är uppenbarligen någon som har bra smak också. Vad valde du då för tacos? Jo, jag har ett kvitto här någonstans. Deodorant24, det är fel kvitto. Amish kebab... Kvittot ligger i jackan där bak. Om vi tittar på menyn så finns det ju fyra olika tacos att välja mellan. Eh, och väljer man tre av dem, då får man med en läsk. Så jag valde El Biria Original, ettan. El Locco, Loco, tvåan. Och eh, El Biria Sabroso, trean. Jag var sugen på fyran också, men herregud, man kan inte äta upp... Ja, man... Fan, jag borde ha köpt en till. Varför tänkte jag inte på Jag fick för Är det bara jag som blir stressad när man står där? Det är inte ens en kö bakom. Utan man bara såhär, jag måste bestämma mig fort. De kanske tror att jag är orutinerad eller dum eller jag vet inte vad liksom. Men det där är en typisk grej. Man stressar upp sig helt i onödan. På menyn så står det tydligt, vi val av tre valfria och ingår även läsk. Och då tänker man såhär, ah det är någon specialpris för att man väljer tre. Det är det inte, men du ingår ju en läsk. Jag kunde ju ha valt fyra, lagt till 45 spänn. De har även quesadilla, burrito och en bowl. Burrito? Burrito har jag fått önskemål hemifrån om att bli duktig på att göra. Det måste jag ta och lära mig. Då är det El birga Original. är ost, Birjabiff, hackad koriander och hackad lök. Och tack Taco, poängen med det är att man får med en buljong. Den får man med här. Snyggt, ordentligt, redigt packad. Jag tror... Nej, vänta här nu. Det är bara en burk. Jag trodde den var liksom plast. Hårdplastad. Okej, det här kommer bli så synd. I den här burken, det här är då alltså buljongen som blir när du har kokat köttet. Plus minus säkert massa saker, grund och botten. Och så tar man tacon och doppar i det här. Ni fattar ju själva. Fan, vi ska ju vi göra mycket billiga tacos i sommar. Tänk att bjuda hem en massa polare. Och så har man det där ligger på liksom en stekhäll på, på grillen. Jag tar och pressar över lite lime om det är någon som undrar vad jag håller på med. Jag tror att det här är originalet. Prova bara biffen. Mm. Den är god. Mm. Jag tänkte säga att den har lite bra syra, men det är ju förstås lime jag precis pressade på. Slam dunk the funk. Mhm. Mm oh, jävlar. Har jag hittat den ultimata comfort fooden eller? Alltså den här buljongen, vad mycket smak det i den. Mmm. Oh. -hmm. Tortillan är liksom lite, lite friterad. Eller den kanske är stekta. stekt. Stekt i lite olja. Det är en majstortilla, så den har ingen gluten i sig. De är glutenfria. Det är imponerande vilken textur de får på den fast det bara är majs. Alltså, ja, det, det är, den är ju liksom följsam och krispig samtidigt. Ganska bra med fyllning inuti men det är inte så mycket så att det är svårt att äta den vilket är väldigt väldigt skönt. Och den är... Nu ska se, den här har en chilimarkering. Det betyder att den är inte är så stark och den har bara en svag svag hetta. Mm. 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 Det här är ju snyggt! De skickar med en plasthandske. Eller till och med två. Så man liksom inte behöver grisa ner hela händerna när man äter. Prisa gudarna. Nummer två! El Birja Loco. Majstortilla, ost, biff. hackad koriander, picklad rödlök samt chipotle-majo. Den här har två chili-markeringar. så den ska vara lite starkare. Hur sammanfattar jag nyttighetsfaktorn i den här maten? Låt mig säga så här. Vissa veckor äter vi enligt Viktväktarna. Därför att det är ett så här bra sätt att hålla koll på vad man äter. Och, ja, jag, Annars är det så att man småäter så mycket i mitt jobb och jag måste ha något sätt att hålla koll på vikten utan att liksom banta. Anyway, det här är inte en sån vecka. Det har vi en bra sammanfattning. Mm. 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 Skiljer här såg åt någonting? Definitivt. chipottenmajon passar riktigt bra här. Jag som annars är ganska leds på chipottenmajon det är för att man får en typ dipp eller spritsad över sushi. Men här var det jättegott. Det är skö... nice ändå. De har ganska små variationer. De är inte, liksom inte så här monumentalt olika varandra. Det är bara lite variationer. Herregud så god. Jag vet inte vad jag ska säga längre. Alltså det här tortillaskalet är ju helt galet. Jättemysig hetta. Kryddig. Det kommer lite tryck i hetta men det liksom spårar ingenstans. Och det är bara... Det är en värme, munnen fylls med värme. Hade jag jobbat här i närheten då hade jag ju ätit här minst en gång i veckan. Helvete vad gott det var. Två tydliga pluspoäng. Våtservett och frikostigt med servetter. Älskar sånt. Bra jobbat! Det ger en känsla att så här, jag behöver inte oroa oro, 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 mig för att grisa ner mig även om jag inte använder plasthandskarna. För det går liksom att fräscha upp sig efteråt. Snyggt! Gillar det. Och nu är det dags för nummer tre. El Birja Sabroso. Majstortilla, ost, biff Hackad koriander, inlagd jalapeño samt guacamole. Den här har tre chilisar som styrka. Så nu kommer jag att dö. Alltså... Åh... Oh. Tortillan. Alltså wow! Wow, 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 wow! Så de måste ha så alltså mycket folk här på sommaren. Som bara sitter ute och goffar i sig det här. Mmm! Mmm, mm, mm, mm. Här var det lite mer hetta. Fortfarande inte så att det spårar. Men oj vilka smaker. Guacamolen, koriander Alltså. Och så är lagom ost, mycket kött. Det följer också med en liten eh, sallad. Tomat och gurka och koriander. Så det är typ något Pico de gallo Det är trevligt. Tre stycken, det är alldeles lagom för mig. Jag blir mätt, men jag blir inte oh, så här jobbigt mätt. Inte så här amerikansk buffémätt. För det vill man inte bli. Det är inte fräscht och det är inte bra. Fyra. Nej, det hade, jag hade kunnat äta det men då hade jag varit så uh. Slutbetyg! Alltså låt mig säga så här. Jag åker ju inte till ställen som jag har fått höra är dåliga. Det gör mig inte speciellt lycklig. Jag åker till ställen som jag har fått höra är bra. Och det här stället är det så många som har tipsat om och jag fattar precis varför. Fy! sablas, vad gott det var. Det gick snabbt, det var bra prismässigt. Det var fantastiskt gott. Det särskiljer sig från andra ställen. Helvete! Det var jättejättebra. Jag är så sjukt nöjd. Om du funderar någonting på så här, åh oh, vad ska vi äta till lunch eller vad ska vi äta till middag? Då bränner du hit. Alltså, det var så sjukt värt det. Jag fattar varför de tydligen, enligt vad folk säger, har liksom slutsålt ibland på eftermiddagarna. Och jag vet att det har varit jättemycket hype om det här stället för typ ett par, tre månader sedan. Det är bara jag som har missat det eller varit sen på bollen. Och... Ni vet. Åk hit. Det var jätte, jättegott. Trots mina högt ställda förväntningar så var jag, jag är så lycklig. Jag är så himla glad. Har du fler ställen du vill att jag ska åka till? Alltså jag vill ju ha tips på gärna food trucks eller små restauranger som kanske inte har skit mycket folk eller du vet såhär. Det, det är bara roligt. Då vill jag testa dem. Jag vill, se, jag vill se om de är liksom, om de bara inte har nått ut. Sånt är, sånt är superkul. Tycker det här var kul? att gärna på like. Har du tips på andra ställen jag ska åka till och prova? Då skriver du en kommentar. Och som vanligt, om du inte redan prenumererar så gör det.